Då vill jag inte ha med mig. Så. Och då vill man markera den här delen. Så. Avmarkera de två. Och så kopierar tracks and devices. Paste. Och så får man ta en i taget. Den är viktig. Och det var nog allt, va? Och så gör vi. Borde alla vara med här eller? Kan vi se. Den är för hög dessutom. Så tar vi den här. Den är 40 på den. You people have been chosen. Here today, you people have been chosen to the beat.